Vi hörde också här eh, poliser som talar om att de känner skam, frustration. De tycker att de har för få erfarna eh, brottsutredare. Eh, hur ser ditt ansvar ut för att det fortfarande ser ut så? För att man upplever det så? alltså Polisen som jobbar på fältet, att de har den situationen? Vi har haft för få poliser i Sverige. Det är ju ett faktum och det är ju mitt ansvar igen. Det är min viktigaste uppgift som inrikesminister att växa polisorganisationen och vi är inne i en väldigt snabb tillväxtfas nu. Men vi har ett antal år att ta igen. Vi har haft för få poliser ute och det har tvingat polisen till helt orimliga prioriteringar och då har man inte heller kunnat prioritera utbildning av erfarna människor på utredningssidan och så är den utväxling som man skulle behövt för man har varit för få. Nu bara i år så räknar vi med att anställa 1400 nya poliser. Just nu går det tre tusen poliser på polisutbildningarna. Vi har startat två nya polisutbildningar så vi kommer anställa tusentals nya poliser de kommande åren. Varje halvår kommer polisen att växa.